Fast hon är bara intresserad av reumatism och golvdrag. Försök ändå, herr Sventon. Försök. Ja, jo, jag ska ringa. Hon kan ju inte göra mer än säga nej. Vem ringer på dörren? Är det värden som bestämt sig för att kasta ut Sventon för att han inte betalt hyran? Är det ett telegram som meddelar att han vunnit högsta vinsten? Eller är det bara en försäljare av raktvål? Följ den spännande fortsättningen imorgon i din julkalender. Lasse. Jag vet inte var han har tagit vägen någonstans. Vi skulle öppna kalendern. Lasse! Lasse! Ja, så där är det. Och den har du. Härligt. Ja. Oh. Vad hade du tänkt att den skulle hänga? Jag tänkte att den skulle hänga här. Mm. Ja, det är bra. Ja, det är jättebra. Det är också bra. Det är också bra, för då kan man sitta vid köksbordet och så tittar man på den. Här kanske. Ja. Det är också bra. Det är också bra. Men säg någonting då. Så här kan vi inte hålla på. Den ska hänga där. Och vet du varför den ska hänga där? Därför att då har vi ljus. Titta. Oh. Ja. Titta. Se Sventon. Vad heter han? Där. Oj. Mm. Där ser du Sventon på sitt kontor. På fönstret står det Ture Sventon. Notnevs Erut. Baklänges. Och här har du hans lösskägg. Och semlor. Åh,
Och Ture Sventons uppdrag och äventyr kan ni följa varje dag med en textad repris dagen efter ända fram till jul.